Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! One more time. And then you let me know. Ja, Bernt, nu är det ett nytt år och alltihop. Och vi har äntligen tillbaks Ronny Lundell som har varit borta ett tag från oss. Och vi har tänkt att han har varit sur och sånt här. Men det är inte det som varit problemet, för vi har ju träffat honom på olika evenemang. Och då är han alltid glad och sånt här. Han är i alla fall frisk. De som känner Ronny vet vad som har hänt. Och han är på banan igen med Destroyer och alltihopa, så att nu jävlar. Men välkommen Ronny. Tack. Vad har du tänkt för bubblande idag då? Jag tar lite saker som jag tycker är konstiga i Kiss historia och som skaver lite grann i huvudet sådär. Precis som förra gången jag var med. In my head kallade du det, va? Ja, in my head. Ja. Precis, men nu har vi tagit bort allt i ditt huvud. Så finns det något kvar i huvudet då? Ja, det här finns. Okej, det riktiga finns. Ska vi då kanske dels påminna våra framförallt lyssnare, för att då var det ljudpodd och nu är det video och ljud. Men det som var intressant var det inte du som presenterade någon version utav, var det She som var oändligt lång? Eller vilken låt var det som du hade hittat? Nej, inte jag igen. Nej, jag vet att han presenterade Gene Simmons mellansnack och det hade du roligt åt, Bernt. Ja. Det brukar du ta upp lite då och då, så en anekdot så här att Gene Simmons ska inte prata på konserter. Nej, inte på Kiss-konserter i alla fall. Men inte på Kiss-konserter där. Och sen då när han har sina egna konserter då... Ja, ja, det blir bra. Fast jag såg här på Kiss FAQ sa Julian Gill att han hade gjort ett uttalande här nyligen att Kiss är jättestora fast vi aldrig har haft några hits. Och så satt de och diskuterade och så satt och tänkte på, ja, det stämmer ju inte riktigt, Gene, det där. Det är någon egen version att hitta på igen. Men Gene har aldrig haft någon hit. Nej, han själv har aldrig haft någon hit. Nej, inte med Kiss heller. Det är Pauls låtar som har varit hitsen. Ja, så att det, men... Ja, det stämde inte riktigt det där som han hade sagt. Det jag ville säga, det var att det förra avsnittet som vi gjorde och som Ronny bjöd på förvirrade saker hur Kiss historia, som man undrar, va? Men nu är det dags. Det var väl inte förvirrat. Jag tyckte det var väl rätt så man har inte tänkt på det, men det var rätt så självklara saker egentligen. Som på Paul Stanleys mellansnack där, We have a surprise for you tonight. Ja, just det. Det är en klassiker och det tänker man inte på, men det var ju ingen surprise att Ace Frehley skulle sjunga. Men nej, inte ett halvår efter att Live 2 har kommit. Nej, we have a surprise. Så det är lite roligt. Ja, men vi kan ju egentligen börja med Pauls mellansnack igen då, fast en annan variant, en annan tanke jag har där. Det är det här med att han hela tiden ska presentera låtar med vilket album de kommer ifrån och vad låten heter. Det är så här, det är Firehouse is from the first album eller någonting. Eller live säger han alltid då. Ja, för det är det enklaste att säga. Ja, det är enklast att säga live. Det mesta är med. Now there's being something special. Got some real good tunes for you tonight. You don't mind if we go do some old school for you, do ya? Here's one comes off. Rock and roll over. We haven't played this one for a long time. This is the second time we've played this on this tour. Comes off an album, came out in 1985, goes like this. When we first recorded the album Destroyer, we never realized how many of those songs. Har ni hört andra band presentera sina låtar på det sättet? Förutom senaste singeln eller senaste plattan kanske de nämner. Ja, det här är vårt senaste singel. Men
inga andra band står och liksom berättar det här heter låten och den här är med på den plattan. För det vet fansen. Ja, AC/DC har aldrig sagt det. Nu kommer Back in Black från... Back in Black. Nej, det säger de ju aldrig. Och det har du ju rätt i. För att det där har jag funderat faktiskt många gånger på när man hör Paul. Varför ska... Och sen blir han det här att han blir osäker. Ja. Vilken utav de här 3 skivorna var det från början? Alive. Ja, precis. Det var från någon av frukta. Det kör vi live. Ja, då kör han Alive-ordet alltid. Och det tycker jag lite humor i det hela. Ja. Det som jag uppskattar däremot, nu säger jag emot det hör jag ju. Det är ju att man berättar någonting om låten, bakgrunden eller någonting sånt. Och det är ju många artister som gör. Ja. För jag vill inte bara ha en låt slängd i ansiktet. Så jag tänkte, och är jag inte då die hard fan utan jag kom dit för att jag var nyfiken på bandet. Då kan jag tycka att det är otroligt intressant att veta. Ja, den här låten den fick inspiration till när jag satte på en tjej på 10 000 metersklubben ifrån Europa till USA. Och då blev det All American Man eller någonting sånt. Ja. Men det gör ju inte på. Han har ju aldrig några historier. Nej. Han har ju den här Love Gun-historien. Det är väl den enda låten han har någon historia till. Ja, och är den sann då? Ja, men det... Det hoppas vi inte faktiskt. Framförallt inte som man gjorde den på 80-talet med Michael Jackson-dock och allting vad han hade uppe på scenen där. Det får man hoppas att det inte var. Nej, det får jag hoppas att det inte var. Okej. Men jag tycker att det är lite, så här, lite konstigt. För, jag menar, är något band som har fans som kan saker utan och innan så är det Kiss fans. Som kan liksom release-datum på plattor och allting. Och sen så presenterar man på det sättet. Det var lite pinsamt när jag såg dem på 92-turnén. Så körde de 2 kvällar i Birmingham som avslutning. Och sista kvällen var nog bara riktigt liksom Kiss-fans, var nog inte många som turister där. Men då körde Paul sitt snack som vanligt. Och sa ju fel, det var någon låt han sa fel att den var från en platta den inte var från. Och hela publiken bara vrålade bara no, rock and roll over eller någonting där. Han sa Destroyer. För då var ju allting från Destroyer, allt som var bra var från Destroyer. Och det blir lite tokigt där liksom. Och jag ser inte poängen med det. Men Paul, det roliga är att alla säger att Paul tillhör de klassiska frontmännen. Men hans mellansnack kan ju vara lite krystat ibland. Men är det att den är grundad på det här Alive och Alive 2-skivorna, hans mellansnack, och då säger folk men han är en klassiker, han är duktig. Sen har man kanske inte hört hans Alive mellansnack riktigt. För jämför du till exempel på End of the Road, det är ju mycket samma grejer hela tiden. Det händer inte. För att kollar vi på Gene Simmons soloturné här, där var det ju jävla mycket konstiga mellansnack. Så att det är lite konstigt att han har fått den här, att han är den här stora rockfrontfiguren. Men han är ju duktig, men mellansnacken har Kiss alltid svårt för. Ja, framförallt från 80-talet och framåt tycker jag. Ja. För 80-talet var det ju rätt pinsamma stories han drog som var ju väldigt långa ibland. Och sen efter det så har det blivit manus. För från mer reunion-turnén har det varit det här ska sägas för det ska sägas på det sättet. Väldigt sällan han gick utanför manus där. Nej, det är ju nya fans varje kväll. Ja, det är klart det. Det som jag i så fall undrar mest över när det gäller Paul Stanley, hans mellansnack, det är ju jag tror att vi är runt 75-76 då han ropar Anybody get high? Is anybody high? Och sen nöjer jag sig inte med liksom ett slatt svar ifrån publiken, utan han öser på några gånger till. Isn't anybody here high? Men det var de ju i Europa säkert också, sin publiken. Det var nog mycket bra i publiken där. Ja, det var ju en äldre publik på den tiden också, så att det är tidigt 75 när man tittar på och sen när han säljer in Cold Gin som Freely säger, jag drack aldrig Cold Gin, det var bara något jag fick för mig, det passar bra i låten. New York! Man, it feels so good. It really feels good to be back home. This is where we all grew up.
We wanna do a number for you now. Oh, we're gonna do a little number for you now. Now, I don't wanna preach to you people, no. But this song is about alcohol. Now, if you want to drink tonight, people, that's cool, but have somebody get you home in one piece, because next time we come back, we want to see you all here. Don't get fucked up. We love you. Don't hurt yourself. This song is called... This song is called Culture! Fast det tror jag att han har druckit. Det är bullshit. Han drack allt liksom. Han drack allt med alkohol i. Ja, det tror jag. Men Paul drack nog inte mer. Han drack ju bara vin och öl. Ja, efter Hotter than Hell så vart det rätt så sparsamt, tror jag. Jag kan ju bara säga att ni som känner mig tillräckligt mycket vet ju att jag har druckit Sobarosa. Och det är tack vare Marco. Ja. Nu är det mitt fel igen, alltihopa här. Ja, så vad kom vi fram till? Är det att hans... Är det för att man vill sälja plattor kanske? Men att hans mellansnack kanske inte är så bra. Nej, det kanske också är att han gjort att det är ett säljargument liksom. Om man nu berättar vad plattan heter så kanske de som inte har den går ut och köper. Då slipper de fundera på vad det finns mer på för platta. Så du menar att det är tips från coachen Bill och Coin som har tipsat honom? Ja, du ska göra reklam för skivan här nu. Fast han gjorde ju inte så på 70-talet. Så det är någonting kan man börja med. Det är först på 80-talet han började. Det är där han började med. Och framförallt under reunion och framåt har det varit väldigt mycket sånt. Då tycker jag att efter det så har han varit väldigt tråkig. Så att det händer inte så mycket med mellansnacket. Det är oftast att man väntar, kan du sätta igång med nästa låt igen. Framförallt om man har sett flera gig i rad och man får samma stories varje gång. Ja, jag tycker synd om de som har sett väldigt många på samma turné. Aj. Kan vi dra en parallell med Accept som var i Sverige för någon månad sedan? Marco var där. Jag är osäker på om Ronny var där. Nej, jag var inte det. Nej. Men Marco, hur många låtar presenterade någon i Accept och sa att det här är från vår old eller ny eller någonting sånt? Nej, det var bara en låt de sa faktiskt att det var, eller två, Fast as a Shark. Nej, han sa aldrig vilken platta det var, och sen var den enda det var Balls to the Walls. Ja, och det var ju verkligen så här, det hade inte behövt. Nej, men han ville ju påminna att det är vår storsäljare. Det var väl det. Jag kan säga så här. Som en stolt över den. Ja. Som en parallell, man körde en medley på 4 låtar. Jag spelade in de här 4, jag la ut dem på YouTube, än så länge ligger de kvar. Och det som händer då är att för det första går det inte att höra vad Karl sjunger. För det går inte att höra vad han sjunger. Och till slut så insåg jag det att jag får ta fram min gamla vän Last FM. Och ska vi se här. Heter han Last FM? Setlist FM. Ja, Setlist. Ja. Och där så fanns det fans som då kunde berätta att men de här 4 låtarna, det är de här. Och de körde ett medley ungefär här i konserten. Och det var ju jättebra för mig, för då fick jag ju rätt på det. Men det går inte att höra nu är det så här, när det gäller gamla rockband från 80-talet och sånt här, så då ska man ju kunna texterna och låtarna utantill. Det är som Mötley Crüe, du kan ju inte gå till Mötley Crüe-konsert och tänka, idag ska vi lyssna på vad Vince Neil sjunger.
Ready, girls? Ready now? Keep shining high, can't hit our thoughts. För då har du någon helt annan text som inte finns på skivan ens en gång. Det här kära vänner, det här var min första acceptkonsert. Hör du, Captain? Ja, då får du gå och skaffa de här skivorna och plugga till nästa gång. Nu får du göra det. Nu går vi vidare i storyn. Lämnar accept bara. Att de 79 ändrade introt. You wanted the best introt. Och sa greatest istället för hottest. You wanted the best and you got the best. The greatest man in the world. Det är också någonting som jag tycker är jätteskumt. Då kör man bara den turnén. Och jag förstår lite grann poängen om man hade fullföljt hela idén man hade. Det skulle ju vara Cirkus Kiss på turné. Det skulle ju vara ett nöjesfält bredvid arenan som skulle vara öppet ett par dagar som kunde dra in massa pengar på ungar som skulle åka berg-dalbanor och Paris-jul och allt vad det var. Och Cirkus här har ju haft det. Det är klassiska Cirkus, liksom the greatest show on earth. Och då skulle Kiss vara the greatest band on earth. Så jag förstår den poängen och sådär. Men varför fortsätter man att använda det under hela tiden när det snabbt visar sig att vi kör inte cirkustemat? Vi har inte de här effekterna med tigrar som försvinner och blir Peter Criss. Man hade ju verkligen fantasifulla idéer på den här turnén som aldrig blev verklighet. Så varför fortsätter man köra The Greatest? Det är jättekonstigt. Ja. Men är det inte det att man ska fullfölja planen? Jo, för att planen redan innan man startar turnén vet man ju om att vi kommer inte köra cirkusen. Vi kommer inte ha de effekterna som är cirkuseffekter. Vi spelar bara ett gig per stad. Då är 5 planerade på Madison Square Garden, men det visste man redan när turnén startade att det blir bara 2. Så varför komma vidare? Det är så en enkel sak att inte ändra. Kör hoppet som jag kört i 5 år. Liksom. Det förstår jag också att du menar, men det låter lite som ett ginord faktiskt, om jag ska vara ärlig. Ja. The greatest pretender och allt möjligt. Så att det låter lite som gin, och då är väl hans ego det att den ska inte bort. Den ska vara där. Ja. Så att jag får bara den känslan att det är inte Paul som sitter och säger att han är great. För Gene är ju the greatest. Ja, och den här tiden var ju han var ju actionfigur i den här storfilmen också. Han blåser eld och går igenom en korvkiosk eller vad är det? Popcornstand eller vad det är. Det är det brutalaste han gjorde i hela filmen där. Och, nej, så att jag tror att det kan bara vara att den har varit kvar, eller så mådde bandet så jävla dåligt att man tänkte inte på det överhuvudtaget. Nej, så kan det ha varit. Men jag tycker ändå att det är underligt att man fullföljde och fortsatte ha det. Fast en annan fråga på den. Hade ni velat se Dynasty-turnén? Om ni hade fått chansen? Självklart. För det är lite... Det är inte att de pikar för mig, Kiss där, men det finns någonting spännande i det och få se det i alla fall.
tycker jag. Med foliedräkter och... Gärna tidigt på turnén också, så man fick se låtar från alla solalbum. Det hade varit en ja, precis så. Och Paul Stanley, Kikki Danielsson-dräkt, och sen Peter Criss har dödat ett utrotningshotad grön tiger som aldrig finns någon mer. Fan. Jag hade velat se de här grejerna. Den enda som har en snygg dräkt är väl Ace Frehley egentligen, med stora haklappen där. Med någon sån här UFO-diamant här i mitten. Ja. Det som jag minns från den här tiden, det är ju, jag hade ju brevvänner, amerikanska brevvänner, som hade varit och sett konserter. Och då får man då ett gäng med bilder, och de såg ut som bilder gjorde på den här tiden, med vad man nu hade, Instamatic eller någonting sånt, tagen uppe på läktaren, och så liksom någonstans långt fram så ser man Kiss. Ibland är det mycket ljus, ibland är det inget ljus alls, men fortfarande så handlar det om att vi hade ju inte sett några konserter. De flesta av oss hade inte sett en enda konsert. Jag tillhör ändå en av de få lyckliga som fick se 76. Men så att när man då fick ett gäng med bilder, eller man fick tidningen 16 eller Hit Parade, eller gud vet vad de hette från USA, då var man alldeles salig över den här 79-turnén. Och sen har vi en gäst på gång, hoppas jag. Och det är Heikki Harju. Heikki, som är 2 år äldre än vad jag är, han var iväg med sin familj till USA och fick oss se en konsert 79. Och jag hoppas han minns någonting ifrån det, för att den måste också vara magisk och salig. Ja, vi hade ju med här nu i senaste Destroyer, vad heter han, Frank Sönevall. Och han hade ju tagit bilder. Jag tycker den här stora bilden som är på en helsida, när vi ser hela scenen innan konserten börjar. Jag tycker det ser häftigt ut. Den är ju en öppen scen, du kan sitta bakom och allt möjligt och sånt där. Så att, jag tycker det hade varit häftigt att se. Fast jag inte var inne i Kiss i den perioden, så det finns någonting som ändå lockar, tycker jag. Jo, men jag hade man inte sett vill man ju se också. Ja, så det hade jag velat se ändå. Med de här Las Vegas-dräkterna. Eller vad ska vi kalla de här dräkterna? Var det lite för mycket? Ja, Las Vegas-dräkter är väl bra. Det är det de går lite under epitetet som, så det tycker jag. Jämför de dräkterna med 74-dräkterna eller 75 Alive-dräkt. Det är ju så himla motsats på alla plan. Men det var en annan värld också. De 5 åren hände mycket. Jo, det gjorde det. Ja. Diskon hade slagit ordentligt. Ja. Och smisk. Ja, absolut. Men inte du, när du ändå säger det här Greatest, säger de det i den här Return of the Kiss? Den här trailern som de gjorde? Reklam? Den för... Ja, för någon Madison Square Garden-spelning. Ja, eller det som fotot som var på original, den här, inte första turnén, men det som drogs in, det turnéalbumet. Ja. De spelade in en video, de gick fram och tillbaka. Och sen finns det en färdig klipp där de säger de hottest på den eller greatest band on earth? Jag vet faktiskt. Det kommer inte jag ihåg. Det får vi klippa in här och så får vi lyssna. Jag misstänker att vi vet inte nu, men vi vet snart. Och när snart får vi veta det. Och när ni tittar så visste ni hela tiden. The Return of Kiss. The Return of Kiss. Don't miss The Return of Kiss. It's the album you've waited 2 years to hear. Kiss Dynasty. It's the hot new, all-new album from Casablanca, Kiss Dynasty. Don't miss the return of Kiss to the concert stage for the first time in 2 years at Madison Square Garden, July 24th and 25th. Tickets on sale now. The Return of Kiss. The Return of Kiss. Don't miss The Return of Kiss. It's the album you've waited 2 years to hear. Kiss Dynasty. It's the hot new, all-new album from Casablanca, Kiss Dynasty. Don't miss the return of Kiss to the concert stage for the first time in 2 years at the Sports Arena, Sunday, December 16th. Tickets on sale now. Så det är en klassiker, och sen de här outtakesen med alla de här dräkterna och de ska posa där. Och, ja, det är finurliga grejer. Häftig period.
Nästa grej, och det är också en intro-grej egentligen, det är Crazy Nights-turnén när Paul får för sig att innan You Want to the Best introt går ut och säga någonting så här, hello Stockholm eller någonting sådär. Och så är det tyst några sekunder, sen kommer all right Stockholm, you want to the best, bla bla bla. Vad fan är det för grej? Så här kommer att förstöra en liksom spänning. All right, Stockholm! You wanted the and you got the best! The hottest band in the world! Kiss! I really love you, baby. I love what you got. Let's get together, we can. No more tomorrow, baby. Time is today. Well, I can make you feel okay. No place for hiding, baby. No place to run. You put the trigger on Det är jättekonstigt. Han Ja, men- fick väl en mikrofon och så tänkte han, jag måste ju säga någonting i den. Men han gjorde inte bara Ja. ett gig, han gjorde gig på gig liksom. Och det är bara Ja, så här, men var det inte hans band på den tiden? jo det var det ju, men ändå. Ja, Det blir tror du inte det är egot som ska visa att det är mitt band här nu? Jo. Paul Stanley är så när jag satt och klippte här för ett tag sedan 95-videon som Johan Wallin pratar om. Mm. Och helskott vad mycket ego han har och ska försöka trycka ner Gene Simmons. Jag hittade en intervju i Sydamerika där Gene Simmons ser väldigt sliten ut. Han har nog haft lite för mycket argentinska kvinnor runt omkring sig, eller brasilianska kvinnor den natten innan, för han ser väldigt slut ut dagen efter. Och han dricker ju inte alkohol som ni vet, så att det måste vara någonting sånt. Och Paul tar ju varenda jävla chans. Ja, det är tur att inte alla är lika gamla som min vän här bredvid. Men är det den de står med långa så här skinnrockar och snackar om? Nej, det där är under samma turné Okej. det också, fast då är det någon annanstans i världen man håller på och bunkar och där passar han ju också på att kasta skit. Och det var mycket så att ibland får jag för mig bara det att Pauls ego är nog, ja, det är jag som är Crazy Nights här så att ni vet. Ja, De andra är statister bara. Men det är ändå konstigt tycker jag. Det förstör hela konsertintroupplevelsen, jag tycker i alla fall. Eller jag tyckte det också kommer att prata någon innan. Du vill bättre att Paul hade stört hela introt själv. Ja, för det är ju inte Kiss. Och du har ju samma grej om vi tar en parallell till 76. De här två gubbarna som står där och gör introduktion. De förstör ju hela grejen med
Och så står de kvar där på scen, de här jävla bubblorna. Stora gubbar är det också, så de tar ju plats, de här jävla. Står kvar där och står och hojar med sina caper och grejer. Tills de blir bortkörda därifrån. Och det är samma gubbar som, det är Flo och Eddie, de som också hade Flo 81 där. Ja. Men då kör de inte, det är giget kör de inte You Want to the Best, så kör ju deras istället liksom, Are you ready? Och så plötsligt med namnen som bara Kiss, och så drar allting upp. Men vänta, missförstår jag er nu? Det står Anaheim-historien, för det är den ni pratar om, 76. För det är Flo och Eddie. Ja. Och det är Flo och Eddie är ju jättestora vid den här tiden. De har tidigare varit medlemmar i Frank Zappas band, jag vet inte om de fortfarande är det då. Men det är ju någonting där som gör att de är presentatörer för The Shit, om jag minns rätt. Ja, de har sminkat sig och har capar och grejer. Allt Jag kan anta att de har presenterat alla banden under dagen också, att det inte bara Kid presenterar. Men jag får intrycket av att de fortsatte sen på konserter därefter, eller? Nej, det är bara där. Det är bara det. Det är bara på den konserten de gör. Och de förstör ju allt, för de står ju kvar så länge också. Okay. Och själva ska stå och studsa där och tycka att de är jättehäftiga. Allt det där. Och det har jag funderat på många gånger. Vad fan var de förstör, tänker jag. Ja, ni har ju sett videon. Jag är uppväxt med bootleg-skivorna. Det står sådana med 1 och 2. Jag har inte sett det här som ni pratar om. Men du måste ha sett det i efterhand, väl? Ready? I said, are you ready? All right. Peter Criss, Ace Frehley, Paul Stanley, Gene Simmons, Kiss! Det är ju för jättelänge sedan. Jaha, det här är ju lite grann som turnén 90, då man inte har någon presentation alls. Utan du har massa laserljus och så en mun som öppnas. Och så säger de inte You Want to the Best? Nej, inte ett skit. Men det var ju massa grejer som skulle förändras där. Kiss-skylten gick bara upp i sista låten eller vad det är, under extra numren och sånt där. Det var ju mycket som skulle vara liksom, Gene blåste inte eld. Det var ju mycket av det här gamla, man skulle stryka det gamla. Nu som Kisset. Vad dåligt. Tur att man inte var där och tittade. Men de hade ju ingen smink heller, Marco. Nej, det vet jag. Men det var ju tur att man inte var där, man inte får se sådana där klassiska grejer. Det tar ju bort hela konserten. Och det var inte med i gruppen heller. Nej, det var dåligt. Ja, det var dåligt. Ja, det var dåligt. Ja. Den 5 april 97 så var ju Peter, beroende på vad frågor, så var det antingen att hade han väldigt ont i armbågarna eller så vägrade han spela. Och då plockade man in Ed Cannon istället.
Och det här gör man ju ingen hemlighet om. Man presenterar Ed Can och berättar det. Inte först direkt, men efter några låtar sådär. Men när Ace är frånvarande på Cricket-turnén, ingenting man liksom säger på konserterna. Man låter Vinny köra ett solo och presenterar något som Vinny som tar lead guitar, men ingenting om att Ace is sick eller Ace is recovering from a car accident eller någon annat. Det man körde i pressen. Varför kör man inte det liksom på konserterna? Mark är samma sak. Det är liksom, man presenterar inte ens Bruce liksom. Vi har Bruce på scen istället för att Mark är sjuk. Man kör bara. Ja, men mentalt, vad det gäller Bruce så hade ju Kiss redan mentalt bestämt det. Jo. Sen är det något jävla kontrakt de måste fullfölja med honom, att han ska få spela lite. Och sen sätter man han på bussen. Varför ska man ha det på ett kontrakt? Jag tycker det är jättekonstigt. Jag tror på Magnus teori om att man ville testa. Det skulle vara för kostsamt att byta ut en gitarrist igen inom ett år, liksom. 1,5. Så man måste testa helt enkelt. Funkar Mark på scen inför videoinspelningen av Animalize Live? Och det gjorde han inte, och då så tog man beslutet att vi kickar honom permanent. Du menar att det inför den spelningen så... Det var så viktig spelning. Ja, det var så viktig spelning för att man visste att den skulle liksom sändas och att man säkert skulle göra då en hemvideo med och allting. Ja. Då kan vi inte ha någon temporär men då har på ju Men då har ju Bruce, du får ju tänka på att Bruce har ju ändå presenterats för Europa. Ja. Men han har ju inte presenterats egentligen, för att på scenen har vi ju inte nämnt Bruce Kulick en enda gång. De har bara kört konserten. Det enda gång man egentligen tar upp det där, det är ju när Mark får spela, i alla fall som vi har hört, men det är när Mark får spela ett halvt gig. När man säger att någon gång, ni kommer se att ansikten inte känner igen. Så bara, nej, vadå? Det är ju Mark. Skulle han vara en person man inte kände igen, tvärtom? Nej, vi kände inte igen honom, för han hade ju inte varit med. Titta, det finns ju videos från 84 där de var på det här... Var det på turnén och som hade de press samtidigt. Och då gör de ju MT så här, vad är de här på Sky eller vad de heter, Music Box eller vad heter de här programmen som fanns på den tiden i England. Du fick med nästan alla på en. Ja, nästan alla. Okej, Sky och vad de hette. Då är ju Bruce är ju med där, och då går det emot det här som du säger att men Mark St. John var ju med en del av bandet. Varför är inte han med i studion där och presenterar låtar tillsammans med Kiss? Nej, för då är det Bruce. Det är inte Mark som är med Mark på är det. väl inte med i Europa? Han var väl inte med på turnén i Europa? Nej, men varför tog man inte med honom när han ändå skulle göra press? Det hade man inte råd med. Nej, så dyrt kan inte vara med. Han kanske också var för sjuk. Han inte kunde fixa. Han måste träffa läkare och allting. Så det var för dyrt, tror jag. Men det finns läkare i Europa också. Jo, men det kostar ju pengar. Man har ju säkert en försäkring som täcker allting där hemma. Ja, men det där, jag vet inte fan. Det där. Jag har fått för mig den att de ångrade direkt efter första videoinspelningen att det här var en helt fel pajas. Ja, han passar ju inte in i bandet överhuvudtaget. Nej. Jag skulle vilja höra Bruce helt osensurerade tankar. Eller vad han vet. Han måste ju veta sådana här saker. Ja, men han kommer aldrig säga det. Nej, tror inte heller. Det snackas som att han höll på med en bok, men sen var det tyst om det. Ja, fast nu sa de på Kiss FAQ här nu senast att han håller på med en bok och det ska komma en bok. Och då satt de och hade önskemål där lite. Vad vill vi ha i boken? Och det var vissa som ville ha det här med den grejen, och sen var det här andra grejer. Jag skulle nog vilja ha reda på hur kändes det att ha fått sparken ett halvår innan du visste själv om det. Från Kiss som han själv fick. Det var ju ett halvår innan hade de egentligen fått sparken. Det enda som saknades var ju att det skulle kluddras på ett papper. En namnteckning, men det är lite tråkig historia. Och samtidigt som han... Enda gången jag har sett Bruce vara bitter, det var den här grejen med sista spelningen i New York. Att han hade aldrig blivit förfrågad. Det tog lite hårt på honom. Att han inte varit... Han förstår att Vinny inte blir var en förfrågan, men att inte Ace, Peter och han komma upp på scen. Det är åtminstone tacka för publiken eller någonting sådär som bara bugar direkt liksom. De kunde ju haft det här jävla förspelet de hade som var totalt ointressant. Där kunde de ju haft med de här gubbarna. Ni har varit med tidigare i bandet. Vad har ni för minne? Tänk dig stadion vad den hade
exploderat där och den publiken hade ju varit igång på en gång. Men hade du vågat ge Peter Criss micken i ett sånt tillfälle? Nej, i den stunden så hade Peter Criss också varit professionell, tror jag. Det vet du fan. Tror du inte det? Nej. Han är ju ödmjuk än gubben nu ju. Ja, men kolla den när han varit inbjuden av Gene på hans The Wall. Ja. När han bara liksom tar emot den, så går han liksom så här backstage. Han säger ju knappt någonting till publiken. Men han kanske har social fobi. Nu är inte på hur sig. Nu försöker du förklara bara. Ja, håller med. End of the road. Man fick tjäna pengar på hur många jävla sätt som helst. Säljer mickar, man sålde trummor, man sålde cymbaler, man sålde gitarrer, hela och sönderslagna. Upp till nästan till varenda gig. Och sen så plockar man upp nästan nostalgi-grejer, man plockar upp Sam the Serpent och allting. Men varför tog man inte upp hjälmen på Firehouse? Och tänkte då sälja den varje gig? Jag tror inte man tänkte på det. Ska vi backa tillbaka här? Försvann inte den runt 77 om jag inte helt... Nej, den är med 79-80. Den är med på Creatures. Det är till och med jag tror till och med att de använder den på... Nu kanske jag är ute och cyklar med för mig att det är någon av USA-turnéerna på 80-talet också. Osminkade faktiskt använt brandhjälm. Men inte 100. Nej, därför är de backa. Men Creatures vet jag att de använder. Ja. Kan det vara till och från i så fall? För att jag minns ju från den tiden då jag hade fanklubben och det fanns mycket bilder ifrån just Firehouse-låten. Och jag ifrågasatte liksom bara, okej, jag förstår att han hade hjälm. Vart det för dyrt att slänga ut den till publiken eller liksom... Det är inget problem på End of the Road om man skulle sälja den för 10 000 15 000 kronor. Det skulle ju lätt sälja den för $1,500 per kväll. Det skulle ta ett problem. Han skulle kunna få en början och en slut att båda två skulle sälja direkt. Ja. Så varför tillverkas den typen av hjälmar fortfarande? Det hade inte varit något problem. Det är väl bara att ta en hjälm som tillverkas och sätta ett klistermärke på. Okej. Men tillverkas den typen av brandhjälm fortfarande, den här gamla klassiska? Spelar roll. Men så att han inte bara har en sån här nazikupa på huvudet, det är lite tråkigt. Ja, men ändå så här, lägg in en order på 300 stycken och så ställ dem. Ja, det hade gått att göra sådana i en 3D-skrivare egentligen och skriva ut. Och det är jättekonstigt att man inte plockar den grejen liksom, när man ändå har hela nostalgigrejen igång. Man tar upp det med Sam the Serpent och tillverkar den. Som står där och blåser lite rök. Varför? Ja, det är lite konstigt att man inte tog upp den grejen. Det har inte jag tänkt på ens en gång. Jag har en grej som jag faktiskt har funderat på. Som ni är så himla, eller många är så himla noga med att det är Gene och Pauls band och så vidare. Och nu när det inte turneras, då har man liksom avpoliterat både Eric Singer och Tommy Thayer utifrån deras Catman och Spaceman och allt vad det nu är. Och då undrar jag lite grann, de sålde ju, i alla fall Tommy Thayer hade en blå gitarr som han sålde till varje. Och den var ju inte gratis. Men hur är värdet på den idag? Har den gått ner i värde?
Vad skulle hända ifall folk var besvikna så att alla sålde sina blå gitarrer samtidigt? Jag är lite nyfiken på det där. Ja, men det är en personlig grej du har köpt till dig själv. Då har den ju ett personligt värde. Det finns ju inget pengavärde på det. Du köper väl inte grejer för att det ska vara ett värde på då? Jag fick ju träffa honom och snacka och så fick den signerad och grejer. Så många har nog personliga autografer också till Bernt. Den som jag vet i Sverige har köpt den, det är väl Kattis. Hon har köpt den. Ja, Tommy. Ja, utav Tommy. Och hon har den signerad och alltihopa. Och det har ju ett personligt värde för henne. Och det är ju inte mer att man ska gå och tänka att man ska sälja den. Då är man ute på hal is där igen, Bernt. Varför köper du Kiss-grejer? För att du ska ha dem eller för att du ska göra ett investering? Då är det bättre att gå ut på börsen och investera pengarna där än att gå och köpa Kiss-grejer. Jo, fast det blir ju ändå det här. Då är min nästa fråga är ju, ska du spela på den eller ska du bara ha den? Du har det som ett kuttersmycke där. Och den som går och köper Gene Simmons-basar då? För hur mycket pengar som helst? Ja, men det är ju för att du vill ha en sån bas hemma. Men den som har den nedblodade från sista giget, han lär inte spela på den. Nej, det är ju en snygg grej och det är ett personligt minne för dig. Du har ju träffat det och... men det är jävligt. Jag det är ett otroligt dyrt minne. Men då säger vi så här då. Du har sagt från början, jag Bernt är väldigt snål. Jag skulle aldrig gå och köpa en gitarr. Då kan jag förstå ditt resonemang. Men du kan ju inte gå och säga att det är väldigt dyrt. För där är ju upp till den som köper. Vad jag tycker det är värt att ha ett minne av den här. Ja, men det är ju det här klassiska. Hur mycket vill du ge? Ja. Men såg den här annonsen på gravkittorna igen då, som kom upp nu? Att man kunde köpa sådana som inte var gjorda för att begrava folk utan bara skulle stå som utställningsobjekt. Jag vet inte om det var fake eller vad det var, men det var $15,000 inklusive flygfrakt vart den bor. Men då kan du inte använda det som kylskåp heller då. För det var ju det som var det fina, att det var ju en kylning i de första grejerna, att du kunde ha öl och grejer i det. Tills du dör, då byter du ut det där och så ligger du där sen och är död istället. Nej, vad jag förstod så var det här bara en mock-up liksom, en så här utställningsvariant. 15 papp i dollar. Ja, för jag har sett kistan live på Indie Expo där 2018. Då stod de där och jag stod och tittade, det var jävla ordentligt gjord och jag tänkte, och så tänkte, är den så dyr? Nej, så jävla farligt, ska en liknande kista utan så här fin utsmyckning och du kan inte använda den som kylskåp eller någonting. Då var den rätt så prisvärd på sitt sätt. Men jag vet inte fan. Fast det här är ju... det är kanske en bättre investering än toalettsitsen. Ja, med toalettpappret framförallt. Det här skulle... Nu öppnade ni locket där. Så här. Jag har satt både mamma och pappa i jorden för, nu är det ganska länge sedan. Men vad skulle hända då den dagen som den här kroppen ska ligga i jorden? Och jag säger till mina barn det att en kisskista skulle sitta fint. Tackar. Och den hade ju ändå varit billigare än ni som liksom har lagt era föräldrar i jorden eller andra närstående. Ni vet ju att du kan få betala mycket som helst för bara lite faner. Det ser snyggt ut. Sen ska du ner i kistan och sen ska den tjoff in i ugnen. Och så blir det inte mycket kista kvar. Ja. Nej, men jag säger som så här, en Kiss Casket, absolut. Go for it. Ja, så den tyckte du var intressant med Tommy Teijer-gitarren, frågasätter du. Åh herregud, det har jag. Men du har ingen nytta av någon, du kommer inte känna det ändå. Ja. Nej. Ja, men han vill använda den som extra kylskåp. Nu kommer vi in på andra diskussioner här. Så, han ska ha köttfärsen där i. Jag kan bara avsluta det här med att säga, min pappa som är värre än vad jag är, eller var, han sa det, vad fan, det är bara slänga ner med en kasse där och så tuttar ni på och sen så blir det bra. Ja, men det är ju sant. Ja. Det är sant. Det är inte mycket mer. Ja, vill du lämna det här nu, Brandin? Ja, vi lämnar det. Men ändå, det var ett missat tillfälle att tjäna många $100,000. Ja, det hade de ju kunnat se. Den kunde man ju haft som mörs också, någon billigare kopia. För det har ju funnits på Kiss-konvent, de här plastbrandhjälmarna, de var rätt så populära. En billig grej, en kines som trycker sådana där.
Ja. Puff puff. Och så säljer man, så har alla sådana på huvudet. Det är 100 spänn. Och så det är skulle du lätt haft folk att där, datumet på etiketten. Så hade du kunnat ställa Ja, det hade man ju kunnat skriva ut på plats. Ja, då hade de här Niklas och Magnus kunnat köpt 20 stycken var eller någonting. Till varje gig. Ja, och Alexander Ja. som var på alla. Han har en hel vägg med sådana där hjälmar. Precis. Men vänta ett tag nu. Vad ni försöker säga det är att Niklas Olsson skulle ha 203 brandhjälmar. Alexander Johansson 200 och så vidare. Ja. Det blir en... Och den kanske är stapelbar så att den inte tar så mycket den är plats. stapelbar. Det kan ju stapla. Det såldes ju mycket sånt på Kiss-konventen, kommer jag ihåg, en gång i tiden. Helt okej. Det håller jag med om. Det var en bra spaning. Det var ett missat till dåligt utav Paul och Gene. Alltså tidiga foton på Kiss 74-75, de fotograferna man använde där och fortfarande 76-77, jag tycker inte riktigt att de lyckas fånga Kiss som det farliga bandet från gatan. Om man tittar till exempel Norman Seaf på alla foton från Origin, det är en sak, men tittar på de andra bilderna från Hotel Hell-fotosektionen, det omslaget. Det är hundratals bilder, men tittar man igenom dem så är det inte många som är där bandet ser riktigt coola ut. Det är mycket garvande, mycket fånerier. Det ser mer ut som något så här Bay City Rollers eller någonting som har smink på sig. Liksom. De sitter och leker pajaser där. Det är inte liksom det hårda, farliga bandet. Det tycker jag är lite skumt. Jag tänker både på Norman Seaf då, alltså framme lite i styrkan då, för att jag menar fotot ändå på Hotel Hell är magiskt. Och det var ett par foton till på den stationen som är magiska. Men det är också en hel del som inte är liksom Kiss-hjärtat, liksom Kiss-kärnan där på något vis. Men om jag frågar så här då, när tyckte du Kiss såg farligast ut på bild då? De här utvalda bilderna som vi har fått se, där har du ju det. Men tänk dig då att hyra in Norman Seaf i 2 dagar. 3 dagar, vet du med va? Det är 2 fotosektioner i studio plus Origin. Och du får ut 10 bilder som du kan använda av. Och han har fotat 300-400 bilder. Hur bra fotograf är man då? Jag tycker man är en bra fotograf faktiskt. Jag tror att utdelningen på perfekta bilder är inte så jävla stor som man tror. Nej, men det inte vara perfekta, men de skulle vara coola. Men tänk på att du har 4 jävla filurer där. Ace som pruttar lite och Peter Criss är lite sur och Paul Stanley och Gene garvar. Och du ska ha 4 figurer som ska se coola ut samtidigt. Det finns ingen digital teknik på den här tiden. Nej, men ändå bara liksom att någon säger åt dem, skärper nu grabbar, nu ser vi coola ut. Och så pang. Ja, de försöker. Det är ju som du har Gene på 74 där för första omslagsbild. Han ser ju riktigt komisk ut på vissa bilder. Ja, jo. Alltså, det är jättekonstigt. Och man bara undrar sig, vad fan. Och sen är det Paul som ser så sur ut på många bilder. Det är Peter Criss. Och det är Peter Criss som har inget roligt. Det är inget roligt alls det här överhuvudtaget. Det som ni missar här, tror jag, det handlar ju om att de fotografer som man har plockat in, har de fått rätt på vad de ska fånga? Vad är det för essens man ska fånga? Ja, men det tror jag. Alltså, det borde man ha fått, tycker jag. När du redan ser dem så vet du vad det är för typ. Ja, men tänk så här. Tänk tillbaka till 74. Tänk till killen som tog bilderna för omslaget på första plattan. Vad fan är en sak? För då finns det knappt live-material någonting. Men ta Norman Seaf nästan ett år senare. Ta Lynn Goldsmith som jag tycker ger vackra bilder. Men det finns ingen liksom liv i dem. De är helt döda, hennes bilder. Även de live-bilderna tycker jag är döda. Jag köpte ju hennes Lynn Goldsmiths bok. Det är väl hon som gjort den här silverboken, värderat. Ja. Och jag såg så mycket fram emot den boken. Men jag måste hålla med dig där. De bilderna, finns vackra bilder, men de är väldigt tråkiga. Och ändå hade hon väldigt bra kontakt med Paul och Gene. Så att hon borde ha kunnat få ut mer utav figurerna, tycker jag. Karaktären. Så att det... Jag vill dra en liten parallell. För det handlar om att veta vad är det för bilder du ska ta. För den som har hittat exempelvis mig på LinkedIn, så finns det en bild där som är ganska unik. Jag använder den ingen annanstans än där.
Och vad man har fångat, det är det här, vad ska man säga, politiska Bernt. Så här ser Bernt ut som politiker på den bilden. Och det har man fångat klockrent. Jag har blivit fotograferad många gånger i politiska sammanhang för att de ska ha bilder till någonting. Men det blir aldrig riktigt bra därför att fotografen och den som de fotograferar, vi har inte den här kontakten. Den här personen som tog den bilden visste vad hen gjorde. Men då var det en bättre fotograf. Ja, det är lite det jag är ute efter. Har fotografen förstått sitt uppdrag och kan fotografen ha den kunskapen att fånga det här, om du vill kalla det för groteska eller coola eller vad det nu är för någonting. Ja, men när de kliver in i studion och ser ut som de gör, då måste man ju direkt bara fatta, shit, det här är inte pajas, det här är någonting annat. Mm. Men kan det vara deras personlighet som de tar inte sig själva på allvar, Kiss? Då kan det vara. Så att det är liv. Om du tittar på Ace och speciellt den här. Ace garvar ju på massvis med bilder. Ja, han kan knappt stå på benen. Nej, han tycker det är roligt. Så jag vet inte om det är någon tråkigt skämt han kör eller är det någonting annat de håller på där. Så att det är ju ett band som är väldigt glada vid den här tiden. Sen ändras det. Och så ser de inte så glada ut efter ett tag. Så. Men det finns ett undantag. Det finns en fotograf, Eric Jacob, som har fotat de 44 också. Och de bilder är helt fantastiska rakt igenom. Vilka bilder är det i sådana? Den ni använder till eran Kissing Time. Ja, den där klassiska. Ja. Fast den var ju inte klassisk, för den fanns ju inte ute i... Nej. Den dök upp här för 10-12 år sedan. Innan det så fanns ju inga bilder av Eric Jacobs ute. Ja, den såg jag för första gången på den här bootleggen som kom helt plötsligt. Det var första gången jag såg den. Och då köpte jag den bootleggen bara för den bilden. Ja, men den är ju... För att jag tyckte det var så mäktig bild överhuvudtaget. Ja, men mycket av hans foton är ju jättecoola. Han fångar dem ju på ett helt annat sätt. De ser liksom larger than life ut. Jag har ju sett, det har ju kommit ut rätt så mycket bilder från den fotosessionen efter. Och på den skrattar de ser inte så de ser rätt så tar det allvarligt och seriöst där. Medan de inte gör det på några andra gånger många gånger. Det är väl taget samma dag som de knallar runt på i Central Park, så i samband med det. Och där har jag la ju upp på Encore en jättehäftig video. Den är, och de pratar om på Kiss FAQ också, hyllade den, för jag tyckte den var intressant att se. This group you can hear across country without the benefit of our microphones. Here is Kiss. In the spring of 1974, barely 2 months after the release of their debut album, Kiss staged a photo session to do what they would always do best, draw attention to themselves. On a mild spring afternoon, Wednesday, April 24th, 1974, Gene Simmons, Peter Criss, Ace Frehley, and Paul Stanley took to the streets of Manhattan. Their goal? To take publicity photos and to try to get a rise out of the local New Yorkers, and renowned photographer Waring Abbott documented the entire event for posterity. These photographs captured my imagination when I was a kid looking through the pages of Super Teen Kiss Special back in the early days of my fandom in the 1970s. I dreamed of what it would have been like to see Kiss walking down the streets of my city in broad daylight. About a decade ago, I began to research the locations Kiss visited during this photo shoot, and after years of matching up photos and piecing together all the possibilities of the potential route, I managed to recreate the walk taken by the band on that spring afternoon in 1974. This video is the culmination of a lifelong fan's dream of uncovering the history of the hottest band in the land. En jävla lång promenad de tog. I de här kläderna. Ja, 2,5 timme någonting de hade knallat runt där ungefär. För att Central Park är ju rätt så stor och de hade ju gått på vissa ställen. Och sen det här att de skulle mingla med folk helt plötsligt och man fick förklaringar. Här satt de och skulle ha den här bilden med tanten och gubben som inte förstod någonting. Och sånt där. Så jag tyckte det var riktigt häftigt gjort och sånt här. Och då frågade Julian Gill där så roligt också, så han så här i Kiss. Ja, jag hoppas att alla länder i Kiss-fans i världen gör såna här videos. Då satt inte jag online
och chattade med dem som jag brukar göra, för jag var tittade på fotbollen och så tittade jag på efter, hade jag nog skrivit så här: ja, Bernt och jag har gjort en liknande video faktiskt för Stockholm och Göteborg när vi går runt lite och tittar, där Bernt förklarar att här var Gene Simmons och raggade. Sånt här. Det var grejer det. Ja, det var grejer det. Så att det är roligt att få se, och det är som Julian sa där också, att han hade ju skrivit upp de här platserna, för när han sa nästa gång jag åker till New York, då ska jag gå den där jävla rundan. Att uppleva, och då får ju alla Kiss-fans ännu en orsak att åka till New York och gå den rundan också. Och göra snygg film. Ja, men ta bilder på de här klassiska ställena. Det är lite häftigt. Men det har ju, förlåt, men det har väl gjorts in absurdum. Alla som har stått på utanför replokalen i forskningen. Och... Ja, nu sitter vi och pratar med en som har varit inne i replokalen, och det är väldigt få som har varit det. Det är lite svårare. Ja, jag vet inte hur många tror det kan ha varit där som utan de kända Kiss-fansen. Är det inte mer än 50 som kan ha varit där inne. Men hur många har inte ställt sig i gathörnet? Gathörnet, men mitt på kvarteret. Ja, men där säger Julian också att det är många som... Ja, men det säger Julian att det är många som lägger upp, han sa så roligt om det. På fel hörn, och så sitter, varför har du tagit ett kort på det där? Det är bara att stå där och titta på bilden, så det är här, det är där huset står kvar där, och det är där. Det går inte att ta miste för, men många gör ju det ändå. Och sånt där, så att det är lite... Men min kompis nu, han snodde en av bultarna på den trafikstolpen som är där. Han skruvade ut den? Han har den hemma. Vad ska jag göra? Herregud. Det är ingen som vet att den kommer därifrån. Han vet. Ja, han vet det. Ja, det här är lite grann som på 60-talet när man åkte hem till Paul McCartneys föräldrar och grävde upp en bit av gräsmattan. För att, det här blir bra. Jag har bara en bild där man kommer in till den här trappuppgången till replokalen där nere. Den här tegelväggen som är. Som folk har tagit bitar ifrån. Det är så här hål. Så att jag tog en bild där jag har handen ungefär, och då ser det ju ut som man ska lägga upp det, att är det vid klagomuren här? Ungefär. Ja, det är vårat mecka. Vi kan lägga in våra lappar där och önska oss i sådana fall. Så att men det är en mäktig upplevelse att vara i den där trappan. Jag tog ju bild med Johnny, Morgan och Clifford där. Det är en upplevelse, för det är ju där allting har börjat och springat upp, och det är en häftig grej. Och jag kan tänka mig när du var där inne, det måste ju vara så här, oj, nu är vi här. Man har ju ståpäls hela tiden där liksom. Det är inte säkert att man kan lyckas ta in det precis där i ögonblicket. Nej. Och det var ju som när vi själva stod, och vi var ju där 2018, och de här bilderna, 2019 var vi, 2019 stod vi där. Och sen kom det ju bilder några år senare där de hade de här när Kiss sitter i en park. Ja, de nya som Paul släppte i sin bok. Ja, de sitter i en park helt plötsligt. Och det roliga är att den parken är ju framför. Ja, det var jag som hittade vad det var. Ja, och då har man sagt, fan, jag har ju stått med rumpan bakåt och tittat bara på replokal, så har parken varit där, så att det är lite häftigt. Det var jävligt coola bilder som släppte. Ja, det var häftiga bilder. Det är den här före Kiss genombrotts tiden där, som är väldigt bra. Frågan vem som tog de bilderna, för det har inte kommit fram, tror jag. Och det är Lydia eller någon. Ja. Hade varit Lydia hade varit med i hennes bok, så det fan som tog dem. Ja, det borde det nog ha varit, tror jag. Alltså hade de nog varit med i hennes bok. Ja, jo, det skulle de nog ha varit. Ja. Jag tänker på en sak när ni pratar om det här, för att jag fattar ju mäktigheten. Det är inte att jag är dum i huvudet eller någonting sånt, men ibland går det inflation i grejer. Och jag vet 90 när jag var i New York och Olle Linderholm var med, han pekade ut och sa, där inne repade de. Jag tittade instängt att och så gick vi bort till gathörnet, tittade där, tänkte och så vet jag att Olle sa, tänk om vi nu hade haft någon som hade kunnat ta en bild åt oss. Det här är långt innan selfie-tänket.
Och så tittar vi på gathörnet och så tänker vi det. Ja, men vi är här i ögonblicket. Vi ser nu. Och sen den här parken som ni snackade om. Tittade ju så var vi där nu. Och det säger jag då som har 1 miljard bilder på allt skit som går sen. Men just då under de här åren, då hade jag ingen kamera. Och man tog inte mycket bilder heller. Det är ju konstigt. Och sen att du var så likgiltig till allt det här med Kiss, det förstår jag inte. Och att ta med sig kameran, det är jättekonstigt. Det är konstigt. Bernt var ju någon... Jag hade ingen kamera då. Bernt var ju någon sån här drogträsk eller något sånt där. Det var någonting med droger, tror jag. Du var ju en sån här Peter Criss-dimma eller Ace. Det är någonting konstigt var det där. Jag kan ju bara säga så här. Jag åkte tillbaka till New York 96. Och jag har en bild utanför Letterman. För Letterman var stort på den här tiden. Jag har några till bilder från FAO Svårt att uttala. Men du åkte inte till Kiss-ställena? Nej, men det här var ju Big. Det här var ju Big som var inspelat där. Där är jag en bild ifrån. Jag blir så besviken ibland på det, Bernt. Så att det fanns ju redan bilder från de här andra ställena. Ja, men du har ju inte bild med dig själv som ett minne. Ja, det är det som är det viktiga. Minnen. Ska jag avsluta med en konstig sak till då? Ja. Det är Dr. Love, Dr. Love som inte spelade på Rock'n'Roll Over-turnén trots att det var singeln som kom då. Redan i februari 77 kom den. Och då var det ju fortfarande ett par månader kvar innan man liksom avslutade den turnén. Utan det är först när Love Gun-turnén drar igång i juli som det spelas live. Då har man med det. Just det, då har man med. Men man kör den inte liksom på Rock'n'Roll Over-turnén. Man kör den inte i Japan. Den plockas upp först på Love Gun-turnén. Det tycker jag är lite skumt. Och man gjorde till med en annons. Den annonsen är lite rolig också. För det är en annons som sa den finns. Så här, Dr. Love-tingen finns. Liksom, som att man verkligen måste visa många annonser i tidningarna. Liksom, att det finns en singel på Dr. Love. Men hade den sålt så dåligt då? I och med att den plockas upp på Love Gun undrar man ju om den verkligen hade gjort det. Eller om den sålde okej i alla fall. Prescription filled. Then I think we better call out. Dr. Love. Ja, det är ju konstigt egentligen att den inte är med på Rock'n'Roll Over när det tillhör den plattan. Att den inte körs liksom, om de något funderar på. För det kan inte vara det att den släpps den 13 februari. Men då måste den ändå ha funnits i tankar sedan juli i alla fall. Så vi ska släppa den som singel. Och man gör ju också en liten edit på den också på de här track 8, vet du, de här kassetterna. Jag har de här stora kassetterna, amerikanska. Ja, som de körde bilar framförallt. Vad heter de? Det är track någonting. A-track, ja, just A-track. Ja. Det fanns ett singel på det tydligen, och den är lite förlängd. Det är tydligen man återupprepar solot till slutet som man har lyckats mixa in liksom, på ett bra sätt. Och det är så att man har gjort lite jobb kring singeln ändå. Och menar du att det finns som singelkassett då? Ja, det är läst någonstans att den fanns på. Det är en vanlig 8 A-tracken. Ja, det finns inga 8-track-singlar. Det här kommer fram. Nej, då är det på. Men när du säger det här att de har förlängt den, det finns en grej till och jag försöker komma på vilken version det här är.
Och det finns ett sånt här läkarutrop. Och är det i början på singeln eller början på albumversionen? Det här borde jag kolla upp. Eller är det double platinum? Det kan det vara. Det där gjorde de ju mycket konstigheter på. Eller är det till och med Smash is Traffic? Inte så långt fram. Det här är mitt ungdomssinne har det här. Och då finns det en fasförskjutning som ligger på det här. Men det känns som ett missed opportunity att inte köra då singellåten. Det är ju konstigt att inte Gene ville ha med den på turné. Han hade kanske så många bra andra låtar med så han inte plocka bort någon på, så det får plocka bort någon i sådana fall. Ja. Nej. Nej, jag tycker det är skumt i alla fall. Att inte senaste singeln spelas live. Ja, det är lite konstigt. Då hade kanske sagt, we have a surprise for you tonight. Att de inte körde de körde lite mer Kissing Time några gånger. Men varför att inte den blev en ordinarie låt kan man förstå, att de inte gillade att den släpptes på plattan, att det var liksom, det var till deras låt och så vidare. Men sen har de alltid kört singellåtarna liksom. Ja. Det är skumt. Ja, det är konstigt. För det är ju singeln ska ju vara stora hitten som och sånt där. Men det är väl det som gör det här bandet så intressant att prata om, att det är så mycket konstiga saker man inte riktigt förstår. Eller är det vi som analyserar sönder bandet? Ja, det är nog både och, tror jag. Ja. Det finns mycket att analysera, men ibland gör vi kanske hönor och fjädrar också. Ja, det är vi är specialister på att göra många gånger på sånt här, och det är lite häftigt. Ja, där ser man. Men det var de 7 grejerna. Ja, det var du var klar med alla dina funderingar nu. Du hade inte mer i huvudet nu. Nej, inte för tillfället. Det här är ju jättemycket att ta in. Ja, men det är så roligt. Sitter du och funderar på sådana här tankar när du åker till jobbet, eller när funderar du på det här? Ja, det händer ju kanske om man har fått lyssna på en Kiss-konsert och så håller på att presentera låt efter låt efter låt och berätta vilken platta och vad den heter och allting. Men för vem berättar du det här? 90% av de som är där vet vad låten heter. Det är väldigt få som går första gången på en Kiss-konsert. I alla fall då man tar på 80-talet, 90-talet var det inte så många som gick första gången. Innan reunion sen var det många som gick första gången som inte hade koll. Och, och sen är det här pinsamma också att han har ju oftast fel också. Inte oftast, men ofta. Ja. Men han vet inte vilken platta det är, och så kommer det här ljuget alltid. Det är live. Den var med på alla live. Så att det tycker jag är lite roligt på det sättet. Försöker ni på något sätt då kanske att trycka ner de artister som faktiskt berättar om sina låtar och bakgrunden och sådär? Ja, men bakgrunden är en helt annan sak. Berättar du en story till en låt, det har jag inga problem med. Nej, men tvärtom, det tycker jag bara komma med här information. Nu ska vi spela en låt som kommer från första skivan. Okej? Den heter så här. Ja, det blir ju... och det är en stor hit. Nu kommer en låt från första skivan. Det är Strutter. Jaha, okej. Fan, är den på första skivan? Det hade jag ingen aning om. Det är inte så det funkar. Den måste jag köpa. Det blir lite konstigt hur man än... Och det har varit konstigt. Apropå att köpa första plattan då, Bernt. Har du lyssnat på Dolby Atmos-mixen på första plattan som ligger på Tidal nu? Är den ute? Alltså första Kiss? Ja. Jag har gått igenom, det här är inte så länge sedan, det här var i höstas, det gick jag igenom samtliga album som ligger på Tidal. Och jag hittade då Destroyer. Och sen var det en singel som jag glömt vilken det var nu, som också ligger i Dolby Atmos. Första plattan ligger i Dolby Atmos och är lite annorlunda mixad faktiskt. Den är framförallt 100 000 Years ska du lyssna på. Där du har ett eko på Pauls sång som inte har existerat på någon tidigare utgåva. Gör det någonting bättre då, eller? Ja, jag tycker, och ljudet på trummorna, allting, det är sån separation mellan instrumenten som vi inte har upplevt för. Den är en fantastisk mix. Ja. Och det här är ju lite grann som... Men vad dök den upp ifrån helt plötsligt? De har ju inte gjort någonting, och är det någon box på G nu i alla fall då? Det måste ju vara det. Tydligen så kom den i våras redan på vissa, som heter det, inte Spotify tror jag, men däremot på... Nej, inte på Spotify. Så var Apple Music och någon till som släppte den. Men sen kom den på Tidal här i höstas.
Var den tänkt då till någon box egentligen från början? Då har jag varit på sånt. Vi vet ju att Pophouse själva sa ju att det var en fruktansvärd miss utav Kiss. Att Och många Universal, ja. för att jag har ju hört här nu många skylla på olika poddar, speciellt i USA. Pophouse suger för de gör ingenting. Men du och jag, Ronny, vi var ju tillsammans med Niklas på ett möte där de själva drar upp det här att vi har ingenting riktigt med den biten att göra. Vi har tagit över nu, men det här var en opportunity som Kiss missade jättestort. Och det sa de själva, att det där, hur kunde man missa det? Det förstod de inte själva. Och nu är det ju många som har hört av sig till oss och tyckte att vi skulle ha gjort en grej på första plattan på deras 51-årsdag istället. Ja, men vi ska göra en grej på första plattan, men nu när vi ändå har missat den när den kom ut, så då kan man lika bra vänta och göra det ordentligt istället. Och frågan är ju... fel datum för sig där också, så att det är inte säkert att det hade blivit rätt ändå. Nej. Men min fråga blir ju så här, hur ofta är ett jubileum? Är det 51-årsdagen, 52-årsdagen, 60-årsdagen, 70-årsdagen? Liksom, för att nu är det så att som Kiss har gjort plattor för många. Och många av plattorna har kommit ut under hösten. Och det innebär ju också att om vi skulle göra små grejer kring varje platta, då skulle vi göra hela hösten med 28 plattor eller vad fan det är. 2025 som jag har nu framför oss är mycket grejer som händer. September är ju mycket som släpps. Men det är ju för att det alltid har varit så. Det är ju då plattor kommer. De som vill, man ger ut dem då för att de ska hinna liksom komma igång och sen, vad ska man säga, take off. Så att man inför julen kan sälja ännu fler. Men en livehyllning till Alive kommer vi göra. Vi har ju gjort en podd om alla Alive-skivor där vi tog upp, men vi kan nog göra en Alive-special bara om den skivan, för att den finns det så mycket att prata om i alla fall. Allt det här fuskande som alla påstår att det är så mycket fusk på den, fast jag hör ingenting. Och att Bob Kulick var med också. Ja, Bob Kulick var med. Det tycker jag det är en riktigt bra grej. Det skulle man ju börja kunna rota i 5 timmar. Vad gjorde han i studion i sådana fall? Ingenting. Nej, det är väl så illa att det var ingenting. Han var aldrig där. Ja. Det var det som var grejen. Men när kommer Ronny tillbaks nästa gång med grejer här då? Och du kommer ju vara upptagen nu, vad jag vet, och jobba med tidningen. Och när den här podden släpps så vet inte jag hur långt vi har kommit med tidningen. För nu spelar vi kan ju säga att det här är ju början av januari vi spelar in den här nu, och den här kommer komma i slutet av januari, början av februari tror jag. Och ligger väl i slutfasen på tidningen, hoppas jag. Tidningen, och ska skicka till tryckeri i början på februari. Så att vi har haft väldigt mycket att göra på olika ställen allihopa. Så att men det är på väg. Det är på väg. Massvis är på väg. Och det blir ett bra nummer. Blir det? Det blir ett jävligt bra nummer. Vi har bland annat en konsertrapport från Dayton var det, va? Ja, du tänker på Creatures-grejen där. Just det. En som såg ett av de första Creatures-giggen. Och då bekräftar det här med att man inte kände till att Ace inte var på scen. De presenterade ju inte Vinnie Vincent att det var eller att Ace är borta eller någonting. Alltså fanns det merchandisen, det var det första jag fick veta. Men det kommer en artikel om det. Ja, så att det är en profil i Kiss-kretsar som har skrivit den. Som inte kanske har synts på länge. Ja. Han släppte böcker om Kiss tidigare och om andra band och sådär. Nu har du gjort Bernt jättenyfiken, det ser man på. Så att nu stänger vi ner här innan vi börjar prata ännu mer för mycket till öppet hus här nu. Så stänger vi ner. Ska vi öppet hus? Ja, alltså jag menar att alla hör här vad vi säger. Så nu stänger vi nu. Jag trodde vi ska ha ett öppet hus som alla kunde komma till. Nej, det ska vi inte. Ja, det är hemma hos dig i sådana fall. Ja, men så ha det så bra nu. Jag har gått om tack platser. Allihopa. Tack. Tack.